Sådär, då var jag tillbaka här. Som ni ser, kanske, så ser ni lite mer av allting nu. Det är lite bredare bild eller något så att säga. Det är för att jag ska få en ny GoPro. En Hero 11 heter den här. Det är den senaste än så länge i typ några dagar till. För idag är det den 6:e i 9:e. Oj. Idag är det den 6:e i 9:e och 12:an kan man börja förbeställa idag. Jag skulle göra det. Men jag såg att det var knappt någon skillnad mot den här. Mot 11:an. Det var knappt någon skillnad så jag tänkte att jag kan lika gärna köpa 11:an bara. Och då kunde jag ha den direkt istället för att behöva vänta i flera veckor. Eller det var typ 2 veckor. Eller 1 vecka kanske inte, men bara var. Men ändå. Så åkte iväg och köpte den här idag. Jag vet inte. Den har ett läge som heter Hyperview. Här luktar det inte mumma. Den har ett läge som heter Hyperview. Som jag använder nu. Det är därför det är så brett. Om man jämför med Superview som jag hade på min gamla GoPro. Jag vet inte om jag kommer använda det hur mycket som helst. Eller om jag kanske bara använder det eller så kommer jag inte använda det alls. Det är ett litet test just nu. För det är nice att kunna se mycket, men det förvränger ju bilden väldigt mycket. Kanske, jag vet inte. Så jag tänkte att jag ska bara prova det här nu i några minuter. Sen byter vi över till Superview och kollar vad som är mest nice. Det som också är bra med den här kameran är ju att jag kan filma i 60 fps i 4K. Men den förra var det bara 30. Så nu kan jag ha lite slow motion och så ifall att det behövs. Det här är min 5:e GoPro. Jag har haft jag har haft 3:an, 3 White, vilket var den var en helt värdelös kamera. Sen hade jag 4 Session, sen 7:an. Sen har jag använt 9:an fram tills nu.
Och så nu är det 11. Och GoPro har ju verkligen blivit bra sen 7 typ. Det var 7 de... Började bli alltså riktigt bra, för där kom Hypersmooth. Jag tänker att jag ska stanna här och kolla lite så hur allting ser ut. Ja, det verkar ju se rätt bra ut. Jag märker inget förvrängning, så vi fortsätter köra med Hyperview. Det är nice. Jag synkar ljudet igen. Så. Varför får jag sånt i ryggen för när jag stannar? Jag kan knappt röra ryggen alls. Jag fick samma igår när jag var ute och åkte. Om jag fortsätter röra mig i ryggen hela tiden så går det bra, men direkt jag slutar röra själva ryggen så blir det inget bra. Lite drygt. Som är så kul med att åka cross och bara åka runt och latcha runt och bara hoppa på saker. Det är magiskt. Alltså, det är ganska kallt. En GoPro, eller en hoodie hade inte sett jättefel idag. Än så länge är jag riktigt nöjd med den här kameran. Jag vill försöka en lite längre stopp in ner här. Jag ska verkligen bara försöka åka så mycket som det bara går nu under när det är så här höst och det är inte länge kvar tills det ligger snö på backen faktiskt. Oj.
snacka om godnit. Alltså, jag är inte bäst i världen på stoppis, alltså. Alltså, okej, jag vet också vad jag är för fel. Så jag kan lösa det. Oj, det har varit lite hoppigt. Så jag vill fortfarande bli bra mycket bättre på att åka på bakhjulet. Så det är väl bara att fortsätta träna helt enkelt. Här kan det vara en del gömda stenar alltså. Har jag kört in någonting i krossen? Ja just det, jag har inte visat en sak. Häromdagen så stod jag några timmar i garaget. Jag har ju köpt för något år sedan såna här saker man sätter, man täpper för utgångarna på kröken. Så sätter en där och sen fyller upp kröken med massa luft. Jättemycket luft, alldeles för mycket för att det ska vara säkert. Och sen tar man en gasolbrännare typ och kör på där man har bucklar. Jag hade en stor här förut, men den är borta nu. Sen slipade jag ner hela, fick han till helt rå igen, råmaterial. Tog bort all rost som hade blivit. Och sen tog jag gasolbrännaren och brände på skarvarna, på svetsarna och så. Och fick han att se helt worksig ut, så att han ser ut som en riktig pro-avgasrör. Riktigt, riktigt fint. Ni får väl ta och kommentera om ni tycker att det ser bra ut. Alltså GoPro-kvaliteten och allt. Jag tror att jag är nöjd. Jag har inte sett någonting på en dator än, men jag tror att det är bra. Så. Yeah. Nej,
Okej, nu börjar jag få ganska ont i ryggen och så. Av någon anledning, jag vet inte varför. Det är skittrökigt. Så nu tänker jag börja röra mig hemåt. Det ska bli spännande att se hur allting ser ut. Alltså, jag hoppas det är bra. Och ja. Vi hörs väl i nästa video då. Ska försöka bara köra så mycket jag bara kan. Jag kommer filma antagligen varje gång jag åker. Så ja. Det var väl det för den här videon. Och sen hörs vi i nästa. Hej då!